God morgon internet! Det blir en lång ensak idag, idag. Ni kan sluta lyssna när ni vill. Men jag tänker kuta igenom Bill Gates lista över 10 teknologier som han är upphetsad över inför 2019, eller nu under 2019. Men jag ska börja i en helt annan ände för att imorgon klockan 13 så ska jag ha en livesändning här på Facebook, på En sak idag med Mattias Bjärnemalm. och Det ska handla om upphovsrättsdirektivet, om artikel 11 och 13. Och jag skulle verkligen vilja att så många som möjligt hängde med där. Så att jag har två önskningar till dig. Den ena är att du redan nu går in, om du hänger på Facebook, att du redan nu går in på Facebook och bjuder in alla dina vänner till En idag-sidan. Det betyder att de, om de accepterar den inbjudan som du skickar till dem så kommer de all sannolikhet att få en notifiering imorgon klockan 13 eller det är dags för livesändningen. Eh, eftersom det så att säga är så färskt i, i, i deras Facebook-historik. Eh, det finns eh, enkla länkar i Facebook, vare sig om du kör appen eller om du kör eh, desktop-browsern, att bjuda in alla dina vänner. Eh, fram emot lunch idag så kommer jag också lägga upp det här eventet och börja puffa för det. Du får jättegärna se till att sprida det till så många du, du kan. För att det här med artikel 11 och 13 i EUs nya upphovsrättsdirektiv, det är jätteviktigt. Ett par ord om Mattias Bjarnemann för han är förvisso nu politiskt aktiv också. Ja, det har han ju alltid varit egentligen. men Han är alltså första namnet på Piratpartiets eh, eh, lista till EU-valet här nu ja. Eh, men det är inte därför jag har bjudit in honom. För avsikten är att vi ska försöka hålla det här ifrån partipolitik. Utan han är med som sakkunnig. Han har jobbat sen 2009 i EU. Han har alltså jobbat här nere i 10 år. De första åren fram till 2014 så var han kanslichef för Amelia Andersdotter som var EU-parlamentariker för Piratpartiet under de åren. Och, och sen dess så arbetar han som sakkunnig i ämnet nätpolitik för den gröna gruppen. Så att han kan det här. Han kan både ämnet, han kan EU. Och det är ju klart att han, att han har synpunkter på saker och ting. Men vi kommer att försöka se till att, att det blir så mycket saklig information om artikel 11 och 13 som överhuvudtaget är möjligt. Så hjälp gärna till och, och bjud in dina vänner på Facebook, håll koll på väntet. Och det kommer naturligtvis att komma ut i efterhand på, på YouTube och LinkedIn och alla kanaler där jag kan posta det. Så fort väntet har kommit upp så får du också gärna lov att och skicka in frågor som du vill att Mattias ska tänka på. Det är alltså imorgon lördag, vilket datum är det imorgon? Lördag den 2 mars, då är det ungefär en månad kvar till omröstningen nere i EU. Och klockan 13.00, lördag den 2 mars klockan 13.00 på Facebook, börja skicka in frågor nu. Okej, okay. um, då, då växlar vi tempo lite grann och växlar tanke. För det är så att Bill Gates, en av världens absolut rikaste män, är ju också en tung investerare i, i ny teknik. Och han brinner verkligen för det här. Han, han försöker använda tekniken för att utrota malaria och se till att vi, att, vi, att vi lever längre, att fler blir utbildade, att fler blir mätta och så vidare. Um, Lite lätt imponerad av honom faktiskt. Och varje år, de senaste tio åren tror jag det är, så sätter han ihop en lista på teknik som han tycker är särskilt intressant att hålla koll på under innevarande år. Och jag tänkte kuta in den med lite kommentarer. För jag vet att det är tyvärr är alldeles för få som läser den. Punkt ett, och de är ingen inbördes ordning utan det är tio punkter bara. Den första, robot dexterity, handlar alltså om fingerfärdighet för robotar. Och inte bara fingerfärdighet i, i, i det som man kallar för finger dexterity utan också hur de kan förhålla sig till rummet överhuvudtaget. Att de inte behöver ha kunskap på förhand om hur rummet ser ut för att kunna navigera och röra sig utan att snubbla. Och kunna plocka upp små saker utan att få en given instruktion på hur de ska plocka upp dem. Du ser en, man visar bara en flaska med en, en skruvkork och sen kan roboten själv lista ut hur den kan skruva upp den där. Det är en teknik som är verkligen emerging nu och där det finns oerhörda framsteg gjorda. En annan teknik, nummer två på hans lista, det är den nya tidens eh, kärnkraft. Eh, och det här handlar dels om naturligtvis att man utvecklar fissionskraften, alltså den som vi är van vid, kärnklyvningen. Där vi delar uran till exempel och, och i den kärnklyvningen så uppstår det energi. Eh, nya modeller av det här, framförallt mindre reaktorer där man istället för tala om, om 1000 megawatts redaktor, reaktorer och kanske prata om, om 10 megawatts reaktorer. Så att de, de blir mindre, du kan distribuera ut om du har inte samma problem med att, att flytta energin från en plats till en annan och så vidare. Eh, och de här betraktas som, det sa man ju förr också, ni vet ju vad Tage sa om sannolikhet, men de betraktas som i princip helt säkra. Det här är ett väldigt miljövänligt sätt enligt många forskare att, eh, att faktiskt skapa energi. Och vi behöver ju komma ifrån kolkraften. Och sol och vindkraft och vattenkraft är kanske inte riktigt där än. Det finns andra grejer på horisonten, det kommer vi till lite längre ner på listan. Men det här är i alla fall. Fusionen men också fusionen, att det faktiskt börjar hända saker nu där man, där man tror att någonstans fram emot 2030 så kanske vi kan ha fusionen på plats. Alltså att vi, att vi slår ihop eh, atomkärnor istället, Det då är det framförallt vätekärnor man pratar om. Och i det så uppstår energi. Eh, Cold fusion är ju allas våta dröm egentligen. Fixar vi det så har vi löst alla våra energiproblem för all framtid. Ehm, den tredje punkten, predict and premise, Alltså lite, lite vanvördigt kanske men det heter faktiskt, man säger så på engelska, ehm, för tidigt födda barn. Ehm, ett av tio barn, enligt uppgifter, föds för tidigt. Det är åtminstone 15 miljoner barn om året som, som föds för tidigt och i den gruppen så är barnadödligheten väldigt, väldigt mycket högre än vad den är de som föds när de ska födas. Och hade man kunnat förutse när ett barn, om, om en kvinna skulle föda för tidigt så hade man kunnat sätta in andra åtgärder. Då hade vi kunnat rädda många av de här barnen. Och Vad man har konstaterat nu, eller vad man har vetat länge egentligen, det är att i, i kvinnans blodflöde så, så är den en alfabetssoppa egentligen med blandning av hennes egen DNA, RNA och fustrets DNA, RNA. Och vad man nu börjar titta på här och, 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 och står inför att kunna lösa är att, att extrahera fustrets DNA och utifrån det, eller RNA egentligen i det här fallet, och utifrån det kunna konstatera om de har ett antal markörer som indikerar att de kommer att födas för tidigt. Fantastisk utveckling, jättespännande. Nästa är någonting som vi har pratat om länge. Det är det här med att man, att man kan svälja en litet, det ser ut som ett litet piller egentligen. Svälja ett litet piller som kan undersöka magtrakten på dig. Det som är nytt här nu är att det här verkar kunna göras så kostnadseffektivt och så praktiskt att man faktiskt kommer börja testa det här på, på, på nyfödda också under 2019. Och, och riktningen här är inte så mycket våra magsår här hemma. Utan det handlar om att i underutvecklade länder där väldigt många barn föds med en, en speciell sjukdom som gör att näringsupptaget inte funkar som det ska, så skulle man kunna använda det här för att diagnostisera det. Och då kan vi, undernäring handlar ofta inte bara om att du helt enkelt inte har tillräckligt med mat, utan det handlar om att du har sjukdomar som gör att näringsupptaget inte funkar. Och det skulle man då kunna diagnostisera med de här sväljbara pillerna. Nästa gång har vi också pratat om, det är cancervaccin som är, som är eller cancervaccin, botmedel mot cancer som är riktigt, riktigt, riktigt riktade. Istället för att vi målar med den breda penseln som vi gör idag med cellgifter och, och, och få de negativa effekterna som vi får av strålning och här så. så handlar detta alltså om att vi, att vi med en, en, en precisionsmedicinering kan komma åt just de cancercellerna som vi vill komma åt. Det, det, här, det här är revolutionerande när det gäller cancerbehandling. Delvis i effekt idag faktiskt. Det här är inte science fiction på något sätt utan det handlar om att det ska utvecklas, det ska hantera fler cancerformer och det ska bli så pass ekonomiskt rimligt att man kan göra det här på bredd. Nästa grej, var är vi på listan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ser vi på nu. The cow free burger. Alltså det jag brukar kalla för in vitro meat. Och det finns ju två spår här egentligen. Alltså, vi kommer inte få människor att sluta äta kött. Men vi behöver ett bättre sätt att producera kött på än att, att kor och grisar ska göra det åt oss. Det ena är att vi odlar kött i, i laboratorium, in vitro meat. Och det andra är helt enkelt att man arbetar med olika former av växtbaserade tillverkningsprocesser. För att faktiskt skapa någonting som, som köttätaren kommer uppleva som, som kött. Där händer mycket idag och det finns kommersiella, framförallt när det gäller växtbaserat kött, så finns det mycket färdigt idag. Invitremetet är fortfarande lite för dyrt för att det ska catch off. Men det kommer det också. Och på tal om catch, nästa grej på listan en av mina favoriter, Carbon Dioxide Catcher. Alltså vi försöker ju idag hantera miljöfrågan genom att vi ska bromsa oss ur problemet. Vi ska sluta flyga, vi ska sluta åka bil, vi ska sluta göra en massa saker som i sin tur kommer att påverka utvecklingen negativt. Jag är ju en vän av det här att vi ska gasa oss ur det här istället. Eh, eller okej, okay, låt säga kombinationen då. Men vi måste vara försiktiga med vilka, vilka bieffekter vi får av, av inbromsningen. Så därför behöver vi hitta andra sätt också. Och det här handlar alltså om att man fångar eh, koldioxid ifrån, ifrån atmosfären, ifrån luften. Eh, det här är superhäftigt för att här slår vi två flugor i en smäll. Å ena sidan så plockar vi ner koldioxid som minskar växthuseffekten. Och å andra sidan så tar vi den här koldioxiden och gör den till ett bränsle. Så att vi kan, liksom, vi kan hjälpa till att lösa en del av energiutmaningen också genom att vi skapar det här, det här biobränslet ifrån koldioxid. Ja, det här är jättehäftigt tredje och sista grejen på listan, EKG eh, på, på armen, alltså Apple Watchen med eh, möjligheten att faktiskt göra ett enkelt EKG är ju bara början på den här utvecklingen. Att, eh, att vi kommer kunna monitorera vår hälsostatus på ett helt nytt sätt. Och utifrån det eh, mycket, mycket tidigare kunna sätta in åtgärder. Eh, här kommer hända otroligt mycket under 2019. Näst sista grejen på listan är en sån här cool grej som vi sällan tänker på här hemma i, i väst. I synnerhet inte i Sverige kanske. Och det handlar om eh, eh, toaletter utan avlopp. Alltså eh, våra mänskliga exkrementer är ett jätteproblem i underutvecklade länder där det inte finns ordentliga avlopp och inte ens trekammarbrunnar och, och inte ens ordentliga toaletter. För att det är ju en grogrund för sjukdomar, det har vi vetat sedan länge. Eh, kunde man lösa det här problemet eh, så hade vi botat många sjukdomar, vi hade sparat många liv. Eh, men det är inte så enkelt att bygga ut ett, äh, ett kloaksystem. <laughs> ett avloppssystem. Och då de här toaletterna de jobbar med lite olika metoder för att helt enkelt vara äh, avloppsfria, kloakfria. Det, det kan vara att du, att du att det slutar med att du har en sån här liten hård äh, äh, brick, tegelsten, fast inte av tegel utan av mänskliga experiment som du kan använda och bygga saker med. Det kan sluta med att du får gödning som du kan hälla ut på fälten och så vidare. Och just det där senare, det är väl en av de sakerna som ligger närmast i hands. Men det här, det här är en process och även om man har all tekniken på plats idag så är utmaningen här att kunna göra det med någon slags skala. Det är inget problem att bygga en eller två toaletter som, som är self-contained och där, där, där vår avföring faktiskt leder till att det blir något bra av det istället. Men ska du skala upp det här och få ekonomi i det så behövs det utveckling och det, där händer saker med. Och den sista saken på listan, det är det vi lever verkligen i idag. Med utvecklingen av våra smarta röstassistenter. Hur vi, hur vi börjar interagera med dem på ett helt nytt sätt. Och de är ju, jag pratade ju rättstavning tidigare i veckan här, i många stycken så är ju våra röstassistenter där, där rättstavningen var någonstans i början på 90-talet med, med Microsoft Word. Men gud vad det händer saker, och så fort det går. Och när vi nu ser siffror som att, att vart fjärde, vart femte hushåll i USA har en, en Alexa eller en, en Google Home. Och vi tänker på att, att Amazon och Google nu kan samla in det här datat och bearbeta det och lära sig. Så ser vi att vi har ju en, en, en accelererande utveckling här i, i form av förbättring. Um, det här kommer att bli grymt. Det var Bill Gates lista på tio saker. Um, det vore jättekul om du ville kommentera de tio sakerna och kanske lägga till andra teknologier eller tekniker som du ser precis liksom står på, på gränsen till genombrott här nu. Um, det tror jag kunde vara en jättespännande diskussion. En, en sak idag, tio lista på Emerging Technologies. Um, jag vill avsluta igen med att puffa för att du bjuder in dina vänner till en sak idag. Gör det idag, så att de får notifieringen imorgon när livesändningen börjar. Puffa för livesändningen också, imorgon den 2 mars klockan 13.00 kommer vi att prata om upphovsrättsdirektivet med Mattias vi Förvisso piratpartist men också en av de absolut nätkunnigaste vi har på det här området av artikel 11 och artikel 13. Så fort eventet kommer upp så kan du börja ställa frågor till Mattias. Jag kommer att se till att han svarar på dem. Ja, det var det. Det här var en sak idag. Lång idag, 15 minuter. Eh, vi skyller det på Bill Gates och vi skyller det på EU och upphovsrättsdirektivet. Vi ses igen imorgon då klockan 13.00 och sen vanlig en sak idag på måndag morgon.